Sen ska visa dig något som du aldrig har sett. Har du sett någon gång skrattande tornet? Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Nu ska se, kolla. Mitt emot dig. Okej. Vänta, du ska se. 2 ögon, mun, näsa och skrattar åt oss. Kolla där borta. Storkyrkan. Kolla munnen under. Ser du? Det ses bara en öga. Den som är ljus. Ja. 2 ögon, munnen, näsan. Ser du? Skrattande tornet. Okej. Om du tittar på honom, det kommer glädje till dig. Det kommer tillbringar lycka. Okej. Kolla nu. Ja, det är skitbra ju. Ja, skrattande tornet. Här är kolla. Ja. Munnen, näsan och ögonen. Ja, okej. Ja, det är fan sant alltså. Det finns många som hela liv har bott i Stockholm och vet inte. Ja, jag har fan aldrig sett det där. Jag har aldrig lagt märke till det faktiskt.